Hej, läget? Tror du inte att jag är in i den? Vad sa du? Jag bara... Ja, jag frågade inte in dig där. Hej vännen, hur mår du? Det är bra, kul att se dig. Jag opererade blindtarmen i måndag, så jag bara... Jag ska köpa några lådor, organisera lite hemma. Det tror jag inte är bra. Det är så trevligt idag. Jag kanske kan göra något i magen. Är det? Men om du typ... Du står typ där borta. Den här är lite inkomman. Där ja, exakt sådär. Så. Ja. Jag får organisera det. Samma. Jag kan lägga ner. Jag får de här lådorna. Ja, han och du. ¿En serio?
Dale pa' que goce. Un son chéverón. Esto es serio. Dale pa' que goce. Baila, baila, baila. Esto es